Vilka är talen? Och då är det summan av fem på varandra. Följande jämna tal är 70. Så jag skissar lite grann innan jag gör mitt antagande. Jag har det. 2, 3, 4, 5. Och så sen är det plus mellan de här talen. Så där. Och det här skulle bli 70. Ja, om vi låter första talet vara x. Så om jag tog x plus 1 här, då skulle ju nästa kunna bli ett ojämnt tal. Så att jag tar plus 2. Så jag tar x plus 2. Så om det där är ett jämnt tal, så är det där också ett jämnt tal. Och så sen så ska jag lägga till 2 till, så blir det x plus 4. Och nästa blir x plus 6. Och nästa blir x plus 8. Så jag är redo för mitt antagande. Antag att det är fem talen är. Så skriver vi x, x plus 2, x plus 4, x plus 6, x plus 8. Det här är jag från början. Det är mest bara för att kunna se ett mönster så att jag kan lösa uppgiften. Utan jag försöker alltid att börja med ett antagande om jag ska lösa en ekvation här. Så att jag vet vad det är för något jag sätter som x. Yes. Så då sätter vi igång. Då tar jag och skriver då x plus och så nästa tal. X plus 2 plus nästa tal. X plus 4 plus nästa tal, x plus 6 plus nästa tal, x plus 8. Och det här är lika med 70. Räknar ihop x-termerna, 1, 2, 3, 4, 5. Jag har då 5 stycken x plus 8, du kan räkna baklänges, 8, 10, 16, 20, så det är plus 20. Är lika med 70. Jag får ta och subtrahera 20 på de båda sidor. Så får jag att 5 stycken x är lika med 50. Dividerar med 5 på båda sidor. Så får jag att x är lika med 10. Sådär. Så det första talet är 10. Så svar. Talen är. Första talet är 10. Sådär. Nästa tal, då tittar jag var nästa tal är. Det är x plus 2. Om x är 10 så blir nästa 12 då. 12. 14 blir nästa. 16 blir nästa. Och så sen har vi 18. 1, 2, 3, 4, 5. Så där har vi talen. Och vi kan ju se om vi adderar ihop dem där. Att det blir rätt. Sådär. Vi tar 10 adderat med 12 adderat med 14 adderat med 16 adderat med 18 och slår ihop så får vi 70. Och det var ju det vi skulle få. Så vi har förhoppningsvis räknat rätt då.